Jag tänker sola, isa sig. Det är inte så svårt, så vi ser hur det går. Och fuck, här står några mobs. Ja, Johan hittar väl dem. Vad fan hände? Okej, vi ger inte upp för det. Där. Okej, nu är jag här. Wow, någon annan har också dött. Det är så jävla tjatig liten hyterjävel. Chill. Så. Tjatar han hela tiden ska få pengar. Vad fan, skaffa egna pengar. Han är fucking noob, det är därför han kan skaffa egna pengar. Oj. Här är ICC. Det är chill. Vi måste vara i party med han hytar ju. Det är därför han tjatar. För att den ska man inte gå in i ICC. Okej. Vi ser hur det går här. Okej. Mitten kom. Fuck. Så. Kommer i ICC nu. Här min gubbe. Woo! Okej. Förra gången så hade jag inte spik, så, eller jag menar buffs. Så vi kör det nu. Prayer of meeting. Så. Nu kommer jag väl i one-hit dem där. Jag var 13k i, men vad kan hända liksom? Där. Pro. Han ser bra ut. Så lite liv. Det är några miljoner. Jag vet inte, 6. Ja, jag kan inte kolla. Okej. Nytt försök. Palala, sola, ICC. Fuck, vi har någon som kommer ut här. Vi hjälper. Oj. Ja, men de var 5 stycken, fan. Ja, det går inte så bra. Sola, ICC. Vänta bara tills imorgon tills jag har fått bättre gear.